Jag vill leva i en annan värld, jag vill härifrån, jag känner inte för att stanna här. Ingen har frågat hur jag mår eller hur det är. 2019, jag önskar att vi kunde stanna där. Lilla Elvis broder, något du inte vet. Socialer kommer ta dig till ett HVB. Du kommer träffa en kille som kommer rätta dina fel, som har samma mål som dig och ser vad du ser. Han kommer slå igenom, han kommer bli en rappare. Han kommer att ta med dig på din resa, kan du fatta det? Han kommer att vara med dig även om du är en lallare. Han kommer att supporta dig även fast du tappade. Han kommer visa kärlek när alla hatar på dig. Kan du inte prata så kommer andra prata åt dig. Ta vara på det här som han har skapat åt dig. Du är bättre än att bara hälla kolla på dig. Han gav sin talang till bara dig. Han gjorde det för du ska klara dig. Ta musik seriöst och inte barnsla dig. Gör han stolt och kom ihåg vad han sa till dig. Jag vet att det kan vara svårt. Man kan inte läka sina djupa sår. Vad tror du Nisse vill, att du ska gråta eller att du ska nå dina mål? Det, alltså för mig, jag har haft väldigt svårt under de senaste perioderna. Ni som undrar ibland varför det känns som att jag inte är mig själv, eller jag har haft svårt att göra musik för att det är inte lika roligt när inte han finns här. Han var verkligen alltså min största inspiration, och jag vet inte riktigt, det känns som att jag inte kommer klara mig. Jag gör bara misstag hela tiden, jag blir oseriös, seriös, jag vet inte riktigt vad jag vill längre. Men i alla fall, det viktigaste där ute är att ni tar hand om er hälsa. Ta hand om era nära och kära och ta hand om era vänner. Ni får en fortsatt bra dag, folket.